och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. I dagens video så tänkte jag lyfta lite olika UF-företag. Så den här videon är i samarbete med UF Stockholm. Och de har skickat hem 10 stycken olika grejer från olika UF-företag som jag kommer att visa er. Och innan jag fortsätter så vill jag bara berätta att den 20 och 21 mars så är det UF-mässan, tror jag att den heter. Jag ska kolla med fusklapp. Mässan entreprenörskap äger rum den 20 till 21 mars från 12 till 18 och det är fri entré. Och det kommer vara över 650 olika UF-företag från Stockholm som ställer ut och säljer sina produkter där. Men det är inte bara i Stockholm som den här mässan äger rum, det kommer vara runt hela Sverige. Om ni vill veta mer information om det så finns det ner i beskrivningen. Och det är så många av er som hör av er till mig som har ett UF-företag som vill att jag visar upp era produkter och som vill att jag testar era grejer. Och vill ni skicka någonting till mig så finns jag alltid tillgänglig på min postbox. Däremot kan jag inte lova att jag hela tiden visar upp era produkter, men jag försöker ändå vara väldigt duktig på att visa upp grejer jag får på Snapstory, på Instastory, på min kanal, på Instagram, på Twitter. Så att oftast delar jag med mig av allting som jag får, men jag kan inte lova det eftersom det är många som hör av sig och det är många som skickar. Men vill ni så får ni jättegärna, och adressen finns ner i beskrivningen. Så vi börjar med det här paketet. Och det är The New Generation. Och här står det: hej Sara, vi säljer egendesignade hoodies med tryck som står för allas lika värde. De har skickat en av sina tre hoodies. Den vita som det står "Don't be a product of society, be the producer" på. Och det innebär att man ska våga stå på sig och vara sig själv. Åh, vad roligt! Snygg! Och den är stor också. Oh, they know me. Jag älskar stora tröjor. Och den känns så här mysig på insidan, jag måste känna. Ja, oh, den är så mysig. Och gud vad nice. Och jag älskar att ni har startat ett företag som kämpar för att man ska våga vara sig själv. Mycket bra. Tack så mycket The New Generation för tröjan. Nästa grej är någonting platt. Det här är från Printable UF. Vi vill göra skillnad, ett betydelsefullt avtryck. Så lyder vår vision. På 10 år har antalet unga i Stockholms län som söker hjälp för psykisk ohälsa fördubblats och antalet unga som uppger att de lider av psykisk ohälsa ökat stadigt. Vår produkt är 3 egendesignade posters i storlek A3 med ett och samma budskap: att bidra till välmående, lugn och avslappning. Jag kommer skriva alla UF-företag ner i beskrivningen ifall det är någonting ni missar i klippet. Men så här ser en. Och då står det: loving yourself is the greatest revolution. Och jag håller med. Och här är en till. En diamant. Gud vad fin. Make yourself a priority. Alltså de här var så fina. Tack så jättemycket. Och gud vad fina de var. Åh. Och jag har en kompis som älskar blått, hon hade älskat de här. Det tredje UF-företaget som jag har fått ett paket ifrån heter Skala Banan UF. Vi på Skala Banan vill göra din dator roligare. Våra skal i stenmotiv gör din dator roligare, men framförallt blir den mer personlig. Hoppas du gillar ditt skal. Detta är en av våra personliga favoriter. Åh, oh, det är såhär marmor. Blått marmor. Jäklar vad snyggt. Och så lilla bananloggan där. Det är sjukt för jag har tänkt verkligen jättelänge att jag har velat ha ett skal till min dator för att jag tycker den är ganska tråkig. Och jag tror ta mig fan att det är rätt. Yes! Tack Skala Banan! Oh, när det är fyllt med rosa då vet man att det är bra. Grace Stockholm säljer väldesignade och kvalitativa takeaway-muggar. Designad för den unga modemedvetna kvinnan. En perfekt mugg för den som alltid är på språng. Wow, I am. Yeah! Alltså det märks att marmor är inne nu. Här, där är en takeaway-mugg i vit marmor. Och så står det Grace Stockholm på. Åh, den var jättefin. Jag älskar takeaway-muggar. Det är, ta mig fan, en skitbra uppfattning. Uppfattning, va? Här är något mer. Runs on veggies. Runs on veggies UF. Vegan för en månad. Affärsidé, ge kunskap och inspirera folk att få en hållbar och bättre kost. Va? Gud vad spännande. Jag satt idag och bara, vad äter man för såser om man är vegan? För jag, alltså, jag skulle inte kunna bli vegan om jag inte har några goda såser. Så det här är skitbra. Det här är en kokbok. Nej men gud vad nice. Och det är massa veganska recept. Det här är ju jättekul.
linscurry med kokosmjölk och lime. Åh gud vad hungrig jag blev. Cali burger. Ja, ni kanske vill se in i boken också. Cali burger. Så en massa balla recept. Lasagne. Vegansk cheesecake. Åh, y'all know I love my cheesecake. Nej, men det här är ju så bra. Vegan för en månad. Det här är... Wow! Tack så jättemycket! Gud vad inspirerande att någon verkligen har suttit och gjort då 31 recept för veganer. Åh, det var en jättefin bok. Jag älskar körsbärsträd. Här var en lapp som jag missade till den här kokboken. Alex heter jag och driver företaget Runs on Veggies UF. Jag säljer veganska kokböcker. Vegan för en månad innehåller 30 recept och 4 efterrätter. Jag vill genom kokboken visa enkelheten med vegansk kost. Den är uppbyggd för alla och hjälper de som vill testa på eller ändra sin kost. Recepten är enkla, snabblagade och det viktigaste av allt, inga förkunskaper behövs. Kokboken väcker ett intresse för matlagning. Det här är ju jättekul. Och så här ser Alex ut. Good job Alex! Fan vad nice! Här är en till från Reflection Stockholm heter de här. De har utvecklat ett nytt sätt att använda reflexer. Det tycker jag är så bra innan vi fortsätter. Jag som kör bil vet hur viktigt det är att man har reflexer på sig. Alltså, vinter som sommar helt ärligt. Det var villovägar. Nu fortsätter vi här. Vi är 4 tjejer som går sista året på Östra Reals gymnasium. Vi gör ett mobilskal i reflex för att vi anser att reflexer inte är snygga och använder själva inte reflexer trots att vi vet hur viktigt det är. Det är så farligt alltså. Vi ska få ungdomar att börja använda reflexer genom vårt trendiga mobilskal. Nämen! Åh! Hallå! Ni får en rabattkod med mitt namn! Gud vad kul! Och använder ni rabattkoden SARA20 så får ni 20% rabatt på mobilskalet. Och det gäller 2 veckor från och med att den här videon publiceras idag. 2 veckor framåt kan ni använda SARA20. Och få 20% på deras mobilskal. Gud, hoppas ingen annan har skrivit rabattkod. För att det har ju inte jag sett i så fall. Och här är då mobilskalet. Till Sara. Better be safe than sorry. Jag håller med. Så det här ska alltså vara en reflex. Jag testar att ta en bild med blixt och se om man ser. Åh, jäklar! Om man struntar i mitt ansiktsuttryck som är jättefokuserat på kameran så ser man att det verkligen fullkomligt lyser. Jäklar vad bra reflex det var. Damn! Tänk vad folk hittar på för smarta lösningar. Jag önskar att jag hade såna här ambitioner när jag gick i skolan. Så har vi en grej i botten här där det står Girl Power UF. Så det är en liten broschyr om Girl Power UF. De är 3 ambitiösa tjejer från Stockholms idrottsgymnasium. Deras vision är att främja kvinnors plats i samhället genom mode. Vårt mål är att du ska kunna ta på dig ett plagg och du ska kunna känna dig självsäker och få ta plats vart du än är. Våra tröjor har attityd och skriker girl power samtidigt som det finns något för alla i våra 3 olika designer. De skänker 10% av varje tröja till alla kvinnors hus. De har även också skapat en rabattkod i mitt namn. Och de 10 första köpen som görs på deras hemsida får 20% om man använder koden SONGBIRD20. Det här är ju helt fantastiskt. Ja, så då får ni vara snabba. De 10 första som köper tröja därifrån får 20% rabatt. Härligt. Och så ska vi se tröjan. Who run the world? Girls. Yes, mama, work. Gud vad fin. Tack så jättemycket. I love it. Och det fanns ett till under den. Och sista grejen i den här lådan är från Libro UF. Och det står så här: Libro UF, det skolan borde ha lärt dig. Now that's cocky. Vi är 3 tjejer från Åva gymnasium i Täby som driver företaget Libro UF. Vi vill tillgodose ungdomar med den praktiska kunskap de behöver när de ska ta steget in i vuxenlivet. Därför har vi skrivit boken Fyllt vuxen, är du redo? Som ska förbereda unga vuxna inför sådana situationer. Så att de klarar dem utan problem. Vi har anpassat både strukturen och språket i boken för att den ska vara lätt för ungdomar att förstå sig på och använda sig av. Shit vad snygg! Här, Fyllt vuxen, är du redo? Ser ut så här i boken. Massa livsviktig information. Och jag kan ju säga det direkt att det var så många grejer som jag önskar att jag hade lärt mig i skolan. Bästa jävla idén. Ursäkta svordomen, jag vet inte om man får svara i sådana videos. Men alltså, fan vad bra att ha en liten så här
flytta hemifrån guide. Det finns så många saker som man inte tänker på. Eller typ när man tar körkort, när man köper bil. Alltså, den här ska jag läsa. För jag tror fortfarande, även fast jag är vuxen, så tror jag inte att jag kan och vet allt som jag bör veta. Så att, perfekt ju. Information som vanligt, nere i beskrivningen. Och så har vi en till låda här, fylld med goodies. Den här är tung alltså. Jag tror att det här brevet skulle jag läst upp i första början. För att det här är från Jessica och hela teamet på Ung Företagsamhet i Stockholm. Och de berättar här om mässan som jag berättade om i början. Men också att om ni vill ha fler UF-företag än de som jag visar upp här i videon, så finns det massa på UF Stockholm på Instagram. Så kolla in det. Här har vi Art in Progress. Det är en affärsidé för att främja unga konstnärer genom att trycka deras unika motiv på stilrena dryckesglas. Vår produkt passar perfekt för dig som vill investera i unik inredning samtidigt som du stödjer samhällets nya generation konstnärer. Undrar om det är de här då? Oh, gud vad fin! Jag dör. Wow! Gud vilket nice glas! Alltså det är som ett vinglas. Fast utan det här benet, utan det är bara själva glaset. Och så ser man ett motiv. Yes, det syns! Och jag tror att det är en kvinnokropp som liksom står och... Åh, vad fint! Gud, den här var jättefin. Och så ska vi kolla andra glaset. Åh, gud vad fin! Och så här ser andra ut. Det är liksom en kvinna med uppsatt hår och blommor. Åh, vad fin den var! Alltså det är så genomtänkt. Det är så sjukt smart. Alltså jag blir så här, varför inte jag tänkt på det? Alltså hur man får unga konstnärer att slå igenom. Jag har inga info om sociala medierna till Art in Progress, men det finns säkert någon info om dem på UF:s Instagram, så att gå in och kolla där. Och jag tror faktiskt att det här är sista nu, och det här är från Lemonadfabriken. Och de har smaker citron och fläder. Vi på Lemonadfabriken UF har framställt vår egen lemonad i smakerna citron och fläder helt från scratch. Damn! Med eget recept och egna tester på hållbarhet har vi kommit fram till de två perfekta dryckerna som ett alternativ till alkoholfri sällskapsdryck. Yes! Fan vad bra! Vi har valt att göra vår dryck lite mer smakrik till skillnad från dagens lemonader, så att den blir perfekt kombinerad med is utan att bli för utspädd. Och så här ser de ut. Det är glasflaskor. Jag är jättefascinerad. Det här är alltså citron. Oj vad dåligt fokus på. Det här är citron och det här är fläder. Oh, det står mitt namn på! Jag skojar inte. Det står mitt namn på. Hallå? Hallå, det står mitt namn. Jag är jättelycklig. Gud vad nice. Fan vad duktiga alla är som har skickat grejer till mig. Alltså hörni, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är helt overwhelmed med alla grejer som ni har skickat hem till mig. Först och främst, fan vad grymma ni är allihopa. Som har startat företag, som har kommit på en produkt som funkar. Att ni, alltså verkligen, ni driver företag. Ni må vara unga, men ni har en business. Och ni ska ha en stor applåd för att ni gör det. Jag önskar att jag hade gjort det nu när jag får kolla på alla grejerna. Att det är så genomtänkt, att ni är så mogna och att ni verkligen har fina idéer. Allting har ett så jävla vackert budskap också. Det är inte bara att man vill sälja en produkt, utan det finns en tanke, det finns en gemenskap och känsla bakom allting. Och det är verkligen, det är så stort. Och ni som kollar, jag hoppas att ni känner er peppade på att starta UF-företag. UF-företag som jag inte visat upp. Som sagt, min postbox är alltid öppen och jag älskar att kunna hjälpa folk som brinner för någonting. För att alla har vi någonting som vi tycker är skitkul. Och sen till sist får ni inte glömma att gå på UF-mässan som är 20-21 mars här i Stockholm. Men som sagt, den finns ju över hela landet. All information finns nere i beskrivningen. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Tack för alla grejer ni har skickat hem ännu en gång. Det betyder så mycket för mig och I can't wait to start using them. Tack så mycket för idag hörni, och så ses vi igen i nästa video. Hejdå!